Statistik ljuger, som ni vet, aldrig. 21 poäng av 21 möjliga säger det som behöver sägas. Allsvenskans viktigaste spelare måste vara Ardian Gashi, som också tagits ut i det norska landslaget till deras matcher mot Albanien och Makedonien. Ja, det är ju bra facit. Jag hoppas att det fortsätter nästa onsdag också mot Malmö. Du vill ha lite ja och nej frågor här. Om jag säger då att du är Allsvenskans viktigaste spelare så här långt, vad säger du då? Då blir man ju, då tar man det som ett jättekomplimang, tack. Kan du berätta lite mer om din roll? Jag tror att min roll är lika beroende på alla mina goda medspelare som de av mig. Vi är ett lag och mina prestationer är avhängiga av hur bra laget uppträder och gör det. Så jag kan inte ta på mig all äran för att vi har vunnit 7 matcher med mig ut på plan. De killarna på laget har gjort en lika hård jobb som jag och tillsammans så är vi starka. I HIFs premiär, seger mot Djurgården, Ardian Gashi på plan. Sen var mittfältaren borta mot Öster och Mjällby och fick se sitt lag tappa poäng. Tillbaka igen är HIFs sviten nu uppe i 6 raka segrar. En ren tillfällighet, eller? Ja, det är fullt möjligt att det var bara kanske en liten formsvecka vi hade det just där och då var jag sjuk och kunde tyvärr inte spela. På onsdag möts HIF och MFF i ett första derby nere i Malmö. I derbyt där i fjol blev HIF närmast förnedrat av MFF. Ardian Gashi missade den matchen. Det kanske var skönt med tanke på hur det gick. Det hade inte gått så. Det hade inte gått så. Hade jag varit ute på där. Men nu ska du vara med. Det blir häftigt. Ja, nu ska jag vara med och det blir bra. Och så hoppas man att både åskådaren och vi spelare kan visa oss från jättetrevlig sida och visa fotbollssverige och hela Skandinavien vad häftig Skånederby är.